Det finns en biologi i det här också. Och förr, när jag började med det här, och avlidnas hjärnor kunde man hugga upp och titta på. Man lyfter på locket och tittar ner uppifrån. Då kunde man se att det finns ett område här som heter planum temporale. Och det området är typiskt nog asymmetriskt. Den här gubben tittar neråt, här är ögonen alltså. Då betyder det här att vänster planen är större än höger planen. Det är det typiska, det finner man i de allra flesta fall. Sen kom den här stora revolutionen när man kunde titta på levande människor och gå in och se hur deras hjärnor var beskaffade. Det kunde vi göra i Norge med 15-åringar. Som var ganska många var klart diagnostiserade som pojkar med dyslexi och de var 15 år gamla. Då kunde man skikta upp hjärnan i såna här skivor. Man gick på det här sättet så kunde man uppskatta symmetri eller asymmetri i plantemporalen. Och det visade sig att de gossar som hade utpräglade fonologiska problem, de hade symmetri. Där var planen till vänster och planen till höger lika stora. Medan asymmetri var ovanligt och de som huvudsakligen hade det, de hade andra problem än rena fonologiska problem. Så det där var ju en ganska övertygande bild av hur det kan se ut i skallen på personer som har fonologiska problem. Men det är ju ingen förklaring på något sätt. Vi kan ju inte veta om det här har uppstått till följd av bristfällig stimulans eller någonting annat. Och vi vet inte heller hur hjärnan fungerar hos de här individerna. Ja, vi får gå vidare. För 14 dagar sedan kom det en artikel i tidskriften Science av några från MIT, Massachusetts Institute of Technology. Peraccione, Tufo, Gabrielli. Vad de kunde visa, det var att personer, vuxna med dyslexi hade ett annat mönster än personer utan dyslexi när det gällde att kunna känna igen röster. De gjorde ett experiment som gick ut på att de fick se bilder på olika personer som pratade. Så fick de lära sig 5 personers karaktäristiska röst. De sa någonting. Så fick de lära sig att koppla rösten till bilden. Och då är det, har man 5 stycken att hålla reda på, då är det 20% chans att man klarar det här rent slumpmässigt genom att inte ens lyssna på rösterna. Men nu var de mycket bättre än slumpen. Här nere ligger slumpnivån. Då visade det sig att dyslektiska personer, de hade mycket svårare att avgöra vem det var som pratade än icke-dyslektiska när de lyssnade på sitt modersmål, som i det här fallet var engelska. När någon pratade alltså modersmålet så kunde man i vanliga fall snabbt lära sig vems röst det var som det gällde och som de hörde. Men fick man lyssna på någon som talade ett språk som man inte alls kunde, till exempel mandarin, kinesiska eller kortoma som det heter, då ser ni att då var dyslektiker och icke-dyslektiker ungefär lika dåliga. Det var ingen skillnad. Utan skillnaden fanns när man lyssnade till sitt eget modersmål. Och vad beror det på då? Jo, därför det egna modersmålet, där har man ju fångat in fonologin. Där spelar ju fonologin en roll. I det andra fallet har man ingen fonologistruktur. Man har inga att hänga upp det på.
Och har man en bräcklig fonologi, som jag har all anledning att tro att dyslektiker har, då blir det alltså svårare att känna igen rösten. Vad man gjorde också var att man tittade på olika test på fonologiskt minne och fonologisk medvetenhet. Och så fann man en klar korrelation mellan röstigenkänningsförmågan och hur man klarade de här fonologiska medvetenhetsproven eller fonologiska minnesproven. Så här har vi alltså öppnat en liten ny dörr när det gäller frågan om dyslexi och fonologi, som jag tycker är fascinerande. Det tyckte uppenbarligen Science också, därför man lät Patricia Cole komma till tals i samma nummer av Science och kommentera det här på ett väldigt insiktsfullt sätt. Men det är fortfarande massor med oklarheter. Vi kan ju undra så här, är det till exempel så att vi har oskarpa inre föreställningar om hur ord är uppbyggda, hur ords fonologiska strukturer är beskaffade? Eller är det svårigheter att plocka fram de här ur långtidsminnet, arbetsminnet? Det där är en svår fråga. Rami, som många av er känner till, han har ganska övertygande i en lång serie experiment visat att det inte nödvändigtvis är diffusa inre föreställningar, utan det är just svårigheter att plocka fram fonologisk information snabbt och effektivt och säkert. Men de inre föreställningarna är någorlunda välfungerande i alla fall. Det här strider då lite mot Karsten Edros föreställning om att det är diffus representation av fonologi som är avgörande. En annan fortfarande oklar fråga, det är hur det hänger ihop när det är, vilken typ av fonologisk uppgift. Det kan ju vara så här att man ska ta bort ett ljud och höra vad som blir kvar, eller man ska identifiera en kritisk position, eller man ska visa vad ett ord börjar på eller slutar på. Det finns en rad olika uppgifter inom den här branschen. Hur är det kopplat till segmentets eller fonemens position i ordet? I början, i mitten eller slutet? Och hur det i sin tur hänger ihop med vad det är för slags byggsten. Är det kursiva, hårt samartikulerade konsonanter? Eller är det sådana här mera frikativa ljud som F och R och liknande? Det kan vara av betydelse. Då finns det forskning som pekar på att när det gäller initiala positioner, då är det definitivt så, oberoende av vad det är för uppgift, att de klusila konsonanterna är mycket svårare. Detta har man inte tagit hänsyn till, till exempel när man har gjort läromedel för den första läsundervisningen, utan låtit de klusila konsonanterna komma alldeles för tidigt, som exempel bok visar. Men vad man också tror sig veta, det är att när det gäller sista positionen i ordet, då är inte det dåligt med klusiva konsonanter. Jag kan bok som slutar på K på ett tydligare sätt markera vad det är frågan. Men här behöver vi mycket mer forskning. Tråkig forskning, men dock nödvändig forskning. Vi vet en hel del om att det finns en stark genetisk komponent här. Stefan Samuelsson har tillsammans med Dick Olsen och Brian Byrne studerat det här med tvillingar, enäggstvillingar och tvåäggstvillingar, och klart dokumenterat att det finns en genetisk varians här som inte är obetydlig. Och det är viktigt att konstatera, men då är nästa fråga, hur ser den här genetiska mekanismen ut? Och det är svåra saker. Det är många gener förmodligen involverade. Det är samspel mellan generna.
Det är gen- och omgivningsinteraktioner som gör att vissa gener står till och andra håller tyst. Och så kan man på det sättet lätt gå vilse i genetikens djungel. Det håller man på med fortfarande. Sen var jag inne på hjärnfunktioner. Vi vet att områden i vänster hemisfär, särskilt i de temporala områdena, är av kritisk betydelse. Men vi vet inte exakt hur det här funkar, hur det opererar, hur samspel är med andra. En lång, lång väg kvar att gå innan vi förstår någonting av detta. Migrationen av nervceller som äger rum ungefär i mitten av havandeskapet, där nervceller klättrar längs gliastrådar och ska lägga sig i en vacker arkitektur i en hjärnpark som ska fungera, att det går någonting snett där av genetiska skäl. Men vi vet ingenting om det egentligen. Sen är det den här rekursiviteten jag talade om, decentreringen som Piaget talade om, förmågan att skifta uppmärksamhet, theory of mind, förmågan att leva sig in i andra människors tankar och känslor och avsikter. Heddas förmåga att säga, jag tänker att du tänker på mjölk. Alltså det är frågan, hur är de här sakerna kopplade till varandra utvecklingsmässigt? Att göra mentala tidsresor, vad kan det vara för någonting? Jo, det är att kunna föreställa sig saker i en än mycket inträffad framtid. Att kunna föreställa sig hur det kan bli. Att kunna fantisera, berätta. Att gå tillbaka i det förgångna och se efter hur det var. Och kanske också göra projektioner utifrån detta inför framtiden. Det som är så unikt mänskligt, det borde vara kopplat till det här vi kallar för fonologisk medvetenhet. Jag vill alltså gärna vidga perspektivet. Flerspråkighet, där ska man kunna säga att det vore ju rimligt att barn som har mer än ett språk att hålla reda på tidigare skulle bli fonologiskt medvetna. De skulle tvingas tänka efter, så där låter det på svenska, så här låter det på arabiska. Och börja inse att språk, att ord är uppbyggda på olika sätt i olika språk. Det skulle alltså tala för att tvåspråkighet eller flerspråkighet skulle vara någonting som befrämjar den. Men det är dåligt utforskat. Det är för lite gjort. För lite systematik och för få kontroller inbyggda. Musikalitet och fonologisk medvetenhet. Det är också en sån här fråga som folk kan slänga ur, så att säga. Den som är musikalisk har också tillgång till sin fonologi på ett annat sätt än icke-musikaliska människa. Ja, det kanske är så, men vi vet inte. Vi behöver ta reda på. Alltså, trots att de har hållit på här i 35 år, trots att vi hade dessa tusentals och åter tusentals artiklar om de här frågorna, så har ingen egentligen greppat de frågor som man exemplifierar. Dynamisk testning, vad är det för någonting? Ja, vanlig testning, vanlig kartläggning av vad barn kan, vad barn står. Det är ju alltså att man ger dem uppgifter och ser, klarar de av det här eller inte? Och så kanske det sammanfattas i någon slags poäng. Och det kan ju vara bra. Men då är det flera som har börjat fundera på, det kanske inte bara är bra att exakt veta var ett barn står, vilken nivå det är, utan hur pass mottaglig är barnet för ytterligare instruktioner, ytterligare stöd. Hur ser så att säga zonen för den proximala utvecklingen ut? Kan man få barn att med ganska enkla medel flytta upp sin nivå, medan andra är mer motståndskraftiga mot sådana instruktioner? Då är det diagnostiskt intressant. Och det är därför man mer och mer börjar intressera sig för det man kallar för dynamisk testning. Då har Stefan Samuelsson och hans medarbetare tittat på dynamisk testning och fonologisk.
medvetenhet och inte funnit att det har gett särskilt mycket tillskott. Men andra har tyckt sig se det. Så det här är fortfarande en oklarhet och det är värt att titta närmare på. För det är så pass viktigt, pedagogiskt viktigt, strategiskt viktigt att veta hur pass mottaglig är jag för instruktionen. Ja, det här är ett antal sådana frågor som vi fortfarande behöver reda ut närmare.